Kursen är slut, eller vad säger ni? Va? Ja, för de flesta kanske. Inte för riktigt alla. Inte riktigt alla kanske. Nej, vi har ju kört rätt mycket examination den här veckan. Det här blir i alla fall den avslutande vloggen för den här kursen. Det Jag hoppas vi kommer att fortsätta, va, John? Nu är det ju faktiskt lite du och Mats som tar över. Jag och John, alltså det Jonja. Jag vet inte om ni har märkt det så mycket, men vi har ju haft, om ni har varit uppmärksamma så har vi haft olika kursansvariga på olika kurser. Det var jag och Mats på första kursen, det är jag och John i den här 022an. Och nu blir det John och Mats som är kursansvariga. Mats har ju då lovat att han ska ta hand om det här vloggandet och det Nej. tekniska och Ja, sånt där. precis. Men det var bra, John. Men då kan du väl ta och demonstrera här de närmaste 9 veckorna, va? För det är Ja. väl 9 veckor som nästa Ja. läsperiod är, va? Så är det ju, va? Nu har det är 9 veckor som gäller framåt från och med egentligen på tisdag kör vi väl igång. Ja, 13:15 till 15:00 är det väl introduktionsföreläsningen. Ja, till och med det. Ja, men då kan vi väl börja i den ändan. Vad är det som händer här och vad är det för kurs? Är det alla som läser? Vi får väl börja med att reda Nej, ut det. det är ju det så va. Det är ju bara VP-studenterna som läser den här kursen. UDM kommer väl läsa Java 2 har jag för mig istället för den här. Sen så läser ni samma kurs som jag har glömt namnet på. Kommer du ihåg det? Jo. Programvaruteknik Ja, på precis. software engineering tror jag den heter på engelska. Ni som läser UDM kommer dock läsa den här kursen om ett år ungefär tror jag. Ja, samma kurs helt enkelt. Och den heter ju då serverbaserad webbprogrammering helt enkelt. Så vi tar steget från klienten nu och in på webbservern och börjar skriva lite kod där istället och se vad vi kan göra. Och vi kommer ju jobba vidare med JavaScript, så det blir att skriva kod för Node.js då. Det har ni ju egentligen gjort sen tidigare redan i första kursen, men vi kommer ju titta på mer kodmässigt vad det gäller att skriva serverapplikationer helt enkelt. Jag har ju tjuvlyssnat på lite demon som du har spelat in och det smiter igång med lite sådana här package-filen, den här package-json-filen till exempel. Lite sådana saker som kanske vi bara har snuddat vid. Precis, npm install har ju alla gjort, men vad är det egentligen som händer då? Och vad är alla de här olika modulerna man laddar in och hur gör man och hur kan vi göra det? Nu kommer vi mer titta på de delarna och ni kommer få, kanske inte få färdiga projekt hela tiden från början, utan att ni faktiskt får installera själva lite sådana här paket, leta upp och köra npm install på olika sätt och den här package-filen, vad använder vi den till? Det Sen kom kanske är värt att nämna också när det gäller de delarna beträffande laborationsuppgifterna, att det kommer vara separata repron också Ja, för varje precis. laborationsuppgift, så att ni får träna mer på egentligen hur man bör jobba ihop med Git. Det vill säga, så fort som man lägger dit nya features i sina applikationer så ska man skapa en branch för det. Så nu lämnar vi de här tillrättalagda laborationsuppgifterna eller laborationsreporna där vi har använt branches för att publicera egentligen olika laborationsuppgifter. Så det blir väl också lite sådana här små saker som vi kommer väl att diskutera runt omkring, misstänker jag. Absolut. Och första delen, om vi ska titta lite innehåll, så kommer det väl bli lite repetition och lite nytt vad det gäller asynkron programmering, vilket blir ganska viktigt när vi går över till servern här. Det har ni ju hållit på med callbacks och callback hell och promise känner väl de flesta till, så det kommer bli lite repetition kring det och lite prat kring det egentligen under första delen, skulle jag tro. Kanske redan introduktionsföreläsningen. Och som sagt, du har kurshemsidan uppe där så man ser den och det är ju kanske inte sådär jättemycket på plats än. Det finns en länk i introduction där. Där har vi väl börjat fylla på med lite resurser i alla fall. Vi har spelat in, ja det har vi väl inte lagt ut i och för sig demona än, men det finns lite läshänvisningar om inte annat. Som man kan börja bita tag i redan nu om man egentligen vill. Och missa inte de här Ja, det är ju egentligen de resurserna länkarna. som ligger här. De är ju väldigt viktiga då, men Det är de jag vi... menar med läsanvisningar i det här fallet, för det är ju egentligen litteratur vi har skrivit kan man väl säga. Så att, Och där finns det ju massa länkar som leder vidare till
Lite intressanta föreläsningar och lite sånt där för att få en liten grundläggande bild, framförallt kring vad Node är och Node.js-plattformen och NPM då till exempel och lite sånt, smått och gott. Så missa inte de här heller då, som sagt, utan var uppmärksam där. Men det kan man väl köra igång med redan nu. Fast du tyckte alla skulle göra något annat, John, istället för att jag tycker man kan väl få ta lite ledigt och gå ut och ta en liten öl eller något sånt där med kompisar om man känner för det. Så man behöver ju inte köra igång direkt om man inte vill. Man får faktiskt vara ledig på helgen ibland, kan jag tycka. Jag tänkte på det. Det finns ju faktiskt en stark orsak till, man ska inte kicka igång med, i alla fall med laborationsuppgiften. Kan ju säga, för det finns ju inte ens några rep från skapare till kursdeltagarna. Ja, framförallt det. Mm. Och sen, men vad man kan göra är ju att anmäla sig i alla fall. Gå in i Ladok på webb och anmäla er till kursen. Och där vill jag bara säga, alltså jag får mycket frågor om jag behöver ju läsa kursen och så vidare. Det är så enkelt just nu mellan de här två terminerna att är ni behöriga att läsa kursen så kan ni anmäla er till den. Har jag upptäckt att ni ligger lite väl långt efter så har jag inte flyttat upp er på termin 2. Vilket gör att ni inte kan anmäla er på kurserna. Då får ni, om ni anser att ni borde få läsa kursen, får ni helt enkelt kontakta mig och så får vi titta lite. Det kommer ju lite, det har ju hänt lite den här precis sista dagarna nu när många har restredovisat. Så jag kommer ta på måndag en liten titt igen och se vilka som eventuellt blir fortsatt behöriga. På grund av att man har redovisat en del grejer här nu de sista dagarna. Men, så att, ja, får du inte upp det så kan det bero på det. Du, jag avbryter, John. Vad skulle du säga? Nej, jag skulle nog inte säga så mycket mer. Vi får väl lämna någonting till kursen. Ja, nej, men vi kör igång med det nästa vecka. Vi kommer att fortsätta på samma manér som i den här kursen rätt så rejält. Vi kommer att fortsätta att testa live coding TV, bättre ljudkvalitet på de sändningarna. Vi kommer också nu att dra igång lite mer vad det gäller live coding TV, om vi tittar på programvarutekniken, den parallella kurs ni ska läsa. Och den kursen är ju lite intressant också, vi ska inte prata allt för länge om den, men den handlar ju om software engineering, alltså hur bygger man mjukvarusystem och börja titta på det här mer fågelperspektivet som jag vet att många har efterfrågat och pratat mycket om i den här sista uppgiften. Alltså, och det är svårt att veta hur ska man liksom lägga upp det, vilka beroenden ska man ha och sådär, och lite sådana saker bör man prata om där, och även det här med testning, teorier kring testning, dokumentation, hur jobbar man med iterativa mjukvaruprojekt som är det vi kommer att jobba väldigt mycket med egentligen hela utbildningen, men också börja med redan i läsperiod 4 när ni får köra ert egna projekt. Så den kursen ska bli spännande. Vi har väl småkikat lite på hur labbarna kommer att vara upplagda där och där kommer det vara lite kul att har man läst Java så kan man välja att köra Java. Är man mer bekväm med Node så kan man göra det och så. Så att det ska passa alla. Och det går ju in lite, märker vi ju också, de här två kurserna lite, den typen av, nu är det väl inte jättemycket kodningen där för det är inte det som är det primära i den, men typer av projekt som man använder i de labbarna kommer vi återkomma lite i den här kursen också. Så man kommer förmodligen se lite likheter kring det. Om vi ska ta ner den här kursen, nu har vi ju kört redovisningar för examination 3 den här veckan. I klientbaserad. I klientbaserad webbprogrammering, just det. Det har ju gått jättebra. Det är ju inte alla som har redovisat, en hel del restar den här sista laborationen examinationen. Jag har fått mycket frågor om när man kommer kunna redovisa och så vidare. Det kommer att komma ett examinationspass till inom 3 veckor som vi brukar ha som en rimlig liksom, gräns för omexamination. Så att det är det ni får sikta in er på. Så räkna med att om ungefär 3 veckor så kommer det att komma upp anmälan till det där, så var beredda på det. Jag upplever att många har haft väldigt kul med den här sista examinationsuppgiften. Det är många som säger det i alla fall, att det har varit roligt, att vissa har suttit på julafton och kodat som vi hoppades på och sådär. Vad säger ni andra? Vad tycker ni? Jag tycker det har varit kul att examinera den också. Ja, det är alltid roligt faktiskt, tycker jag, både i den första kursen här 021 och den här andra kursen 022 har det varit väldigt roligt att just genomföra de här examinationerna, och i synnerhet sista examinationsuppgiften där vi har släppt det lite fria. Det är alltid roligt att se liksom när intresset så att säga gör att man
faktiskt producerar väldigt bra grejer. Mm. Trots att man bara har läst här i 20 veckor. Och just de här labbarna är ju lite, det är ju riktiga applikationer, eller vad ska jag säga, det blir lite mer, det blir någonting att visa upp och lite problemlösning också i hur, precis hur man ska lägga upp saker och ting, och det brukar ju oftast trigga en lite. Mm. Och det kan väl vara bra att tänka på också nu när man har gjort den här lite större uppgiften, varför inte börja fylla på den här ja, webbsideuppgiften man gjorde i första examinationsuppgiften där ni fick presentera er själva och lite vilka kurser och sådär. Börja bygga ett litet CV redan nu. Jättenyttigt att ha, speciellt när ni kommer upp mot slutet på tvåan när företagen börjar rycka i er och se, då är det guld värt att bara kunna visa upp vad man har gjort under studietiden och sådär. Så att, gör gärna det. Jag har sån här deadline nu för att jag ska iväg till dag eller till fritid snart och hämta, så att jag får inte missa den. Men jag tänkte, ska vi har ju fått lite förfrågningar, va, om att man, det skulle vara så kul, upplever många, att man skulle få titta på lite andras, vad andra har gjort och sådär. Vi har väl bara plockat fram några. Det har nästan blivit lite på slump med några lite så här som har lite kanske intressanta saker som inte tillhör direkta kraven som vi tänkte vi kan visa upp här nu. Men sen uppmanar vi väl att, alltså, gör gärna egna inspelningar. Det är ju jättelätt att göra en inspelning där ni helt enkelt demar er applikation, och så kan ni väl dela med er av dem i Slack-gruppen. Vi vill inte prata så mycket kod nu, som sagt, det är en examinationsuppgift. Vi vill inte visa upp för mycket kod, det är många som inte klarar och sådär, men ni får jättegärna visa själva funktionaliteten och sådär. Så ska vi börja kika? Ja. Nu kommer vi inte att nämna några namn och sådär, ni får jättegärna själva i så fall, om ni vill få cred, så får ni utge i kommentarerna på Facebook här nere eller vidare, men vi sa vi nämner inga namn här nu på de vi har tagit fram. Här har vi en applikation som jag tycker är lite spännande, för här kan man nämligen spela Tetris. Det var ju lite dumt att jag fick den här precis efter lunch här för mig, så hela min lunch gick åt att jag satt och spelade Tetris. Nu laddar den inte, jo det gör den. Musiken tror jag inte jag får med mig här nu, så vi får klara oss utan det. Men det är rätt så det är speciell musik och lite ljudeffekter och sådär. Sen är det ett vanligt Tetris-spel här som man kan spela med tangentbordet. Och ska vi se, avslöjar jag hur dålig jag är på Tetris. Men det fungerar väldigt, väldigt väl. Och det här är då byggt egentligen väldigt mycket, bygger på väldigt mycket matrishantering, alltså flerdimensionella arrayer. Det bygger på arrayhantering i mångt och mycket för att göra det här. Och jag tycker den är lite, det är lite spännande. Sådär. I den här applikationen så har man också lite sådana här som många av er har gjort, att man har möjlighet att starta flera fönster som dyker upp här, så att man kan ha den här lilla taskbaren för att hantera fönstren också. Snyggt. Yes, jag förbereder en ny, så kan väl ni prata lite. Jag måste ju dra igång de här och det är inte. Nej, men det är ju sånt här man blir glad av att se. Det är liksom egna idéer, det är snyggt och det är prydligt, ser jäkligt proffsigt ut. Så det är all cred till den som nu hade gjort den, tycker jag. Då tittar vi här, ska vi se vad vi får. Oj, den verkar inte ladda allting. Varför laddar den inte allting? Mm-hmm. Jag ska bara se om jag måste köra en run debug. Det är lite så struligt när jag måste köra på samma server. Det är inte säkert att alla resurser kopieras alla gånger, har jag märkt. Så, där har vi den. Nu så. Här har vi, vad var det här? Jo, just det, här har vi en liten sån här kul grej. Texteditor. Där vi kan skriva lite kod så här. Hoppla. Eller skriva lite text i alla fall. Spara den där. Ge den något namn, va? Och stänga ner den där. Och förhoppningsvis ladda om sidan och öppna sparade filer. Ja, då ser vi att det fanns den där och så kan vi ladda in den. Och här misstänker jag tror inte jag var jag som tittade på den här. Var det du, John, eller? Mm. Ja, jag misstänker att vi har local storage som spökar i bakgrunden. Det skulle jag
Ja. Och lite sådana här kul grejer med att man kan max... Oj, nu öppnar jag nog för många fönster här. Att man kan minimera och maximera och sådär. Så det är ju lite bonusfunktionalitet här också. Mm. Då får ni köra mellansnack igen. Då är det Mats tur. Ja, jag kommer inte ihåg riktigt vad det är för någonting som kommer upp här. Det spelar väl mindre roll. Är det den sista exemplet, Johan? Ja, det kan vi ta. För jag måste ta jag på så här, för tiden behöver väl rinna iväg för dig. Det finns ju jättemånga, alltså vi ska säga det, nu har vi bara plockat några stycken. Ja. Det finns jättemånga. Vissa får jag inte riktigt igång här heller, för att man kanske har använt vissa tekniker som gör att jag inte bara direkt kunde dra igång det utan lite handpåläggning. Så att ni vet om det, om ni tycker att ni borde visat min. Ja. Alltså det som är lite synd egentligen här är ju att vi bara kan titta på, liksom, på resultatet, alltså den grafiska presentationen av applikationerna. Det är ju, finns ju väldigt många intressanta koncept och konstruktioner som döljer sig bakom det här, som hade varit väldigt intressant att titta på, men som du nämnde, Johan, så saboterar man ju mer eller mindre examinationsuppgiften om vi börjar diskutera kod här. Mm. Det här var inte alls den sista, inser jag nu. Jag har en. Nej, vi får ta en till. Det var lite webbläsare. Lite spännande. Det är ju ganska lätt att göra en liten webbläsarapplikation på det här sättet, för att jag misstänker att det här är en typ av iframe, va? Som läggs in och sen så styr man vad som ska visas i den här framen. Så det är en lite kul idé, kan jag tycka. Har man också möjlighet att logga in och logga ut och antar kanske få någon form av olika profiler eller någonting. John, vad säger du? Ja, det är coolt. Ska jag? Det här med mellanslack, det är inte så på. Får jobba på de skillsen. Ja, precis. Man är inte mediatränad. Nej, men det där var väl kul. Som sagt, det var ju en liten kul grej med webbläsar applikationen som du säger är väl hyfsat lätt egentligen när man tänker efter att implementera den, i att man kan använda en iframe. Kolla här, jag fick till och med när jag skulle ladda om den om man är säker på att man vill lämna. Så yes. Tror jag. Eller, vänta, vad är detta? Nej, detta var någon annan. Cancel. Vad har hänt? Hjälp. Du är hackad. Du är hackad, ja. Ja, jag ska läsa om den, ska vi se. Jag startar om den lite så kanske. Den här funkade ju precis innan. Nej. Jo, titta, nu så. Jag tycker jag vill ha en prydlig docka, va? Ja, den känner man nästan igen lite. Ja. Inte. Nej, du. Nej, du som sitter på Windows gör kanske inte det riktigt. Det här antar jag ganska men, mycket CSS-magi. Men det är ju en sak, han kommer känna igen sen genom att sitta på Windows. Ja, men det är fel namn på ikonen. Då är det ju som så att vi som sitter på Mac, vi känner igen dockan då, ja, som John säger. Mats som sitter på Windows, han känner igen när man startar den här. Oj! Det var många år sedan det såg ut så. Ja, nu är det de andra teckensnitt nu, va? Ja, precis. Ändå fel i trollolol.sys. Ja, precis. Ja, lite skoj. Nej, men så, jättekul. Alltså, det är ganska roligt och det är lätt att lägga till sån här funktionalitet. Många har jobbat med chatten också och vissa har... just det, den skulle jag ha visat också. Var jättekul. Vad synd att inte kunde göra det. Jo, jag måste försöka. Funkar den så funkar den. Den här ska funka. Där man har skrivit spel då som nyttjar den här WebSocket-lösningen som vi har satt upp då. Ska vi se om det laddar här. Så. Då tror jag vi har den på där. Så här kan man öppna två stycken spel. Sådana här, vad heter det? Luffarschack heter det, va? Så kan jag tala om att jag ska vara host och den här ska vara en guest. Och då förhoppningsvis så, boom, boom, så har de här parats ihop. Så sitter man på flera olika maskiner så givetvis så använder de samma protokoll. Och sen så kan man börja spela luffarschack över det här protokollet om man vill det. Så att ni som, om ni har suttit och jobbat med era applikationer så börjar det komma så här bara tal som skickas på chatten så vet ni vad det beror på. Då har man alltså suttit kanske och gjort någon egen implementation. Och det vi hade tänkt oss då, det är att man använder den här channel-funktionaliteten så att man kan filtrera att jag vill bara se trafiken
på det här protokollet, messages till exempel. Jag vill filtrera bort allting som har hört i det här luffarschacket till exempel. Här skulle man ju då kunna, vad är vår tanke, kan ni komma överens? Så någon kan ju kanske höra av sig och se hur det här tic-tac-toe implementeras. Så kan man skriva en egen klient som använder samma protokoll för det här spelet om man skulle vilja. Och då har man börjat göra ganska häftiga grejer. Mm. Det är ju jättebra idé att kunna använda och knyta ihop. Det blir ju riktigt coolt tycker jag. Mm. Ja, det sista jag vill påminna om, eller Mats, hade du någonting? Annars skulle jag vilja påminna om det sista ni ska göra i den här kursen. Givetvis om examination, om ni har några uppgifter kvar. Är det som så att ni har någonting kvar vad det gäller examinationsuppgift 1, så bara lämna in den. Jag kommer att sätta mig och gå igenom de här inom någon vecka, examination 1 igen. Så att har ni bara fått in den och gjort den i release, så kommer ni att komma med i den examinationsomgången. Examinationsuppgift 2 och 3, avvakta till det kommer bokningsbara tider för dem. Om ni har fortfarande har saker kvar efter er i 021, så kommer vi inte ha fler omexaminationer här nu i vår, utan då får ni vänta till nästa gång kursen går. Där har vi haft 5 omexaminationer eller något sånt här totalt sett på den. Ja, det sista ni ska göra och som ni alltid ska jobba med efter en kurs är klar, det är att ni snälla fyller i den här kursutvärderingen som bör komma ut på mail vilken dag som helst om den inte redan har gjort det. Det är jätteviktigt, ni var jätteduktiga på att fylla i förra kursen vi tog till oss. Hoppas jag att ni har märkt en del grejer i det här med att vi har försökt spela in fler demon. Fick vi ju där väldigt många som ville ha mer demon inspelade. Så det har vi fokuserat ganska mycket på. Det har tyvärr gjort att jag har nästan kommit efter med lite annat som gjorde att jag kanske inte riktigt hann med den här sista peer instruction och de bitarna kring det, men då har ni å andra sidan fått mycket mer kod i den här kursen. Så att skriv, för vi lyssnar på vad ni skriver, och även om John har planerat mycket av nästa kurs redan, så finns det ju en del grejer att spela på redan där nu, om det är så att ni har några synpunkter, så skriv gärna ner. Vi läser och tar emot. Vad säger ni? Japp, trevlig helg. Trevlig helg. Ja.